要数，我睇實質。
Gott kväll, Samuel. Hjärtligt välkommen till Filmläggarfagnen 2016. Det är den 16:e Filmläggarfagnen som är värda. Och här är 4 Filmläggarfällor som är omböje. Det är Stök, Jose, Flå och Havnar Filmläggarfällor. Och tillsammans så täljer jag dig upp mot 400 folk. Så till 400 här, till 400 18 och även i år till 8. Och 8 kan märka rättande ting. Mellan annat kan det märka bevervinter, familja och så vidare. Så det skulle vi inte hitta även. Och så skulle det gå praktiskt. Färdtelefoner. Hvis de kører der flytilstand, så var det ikke sparskreie, men sluttet der, eller flytilstand, tog tillegger strømme, og ta året på strømmingene. Jeg kan fortelle en så hemmelighet at de som er pura avhengige av å sende Snapchat av kreditere, så ber det til at jeg kan Snapchat av flytilstand og sende det til ferdighet. Så jeg har lyst på å ta det. Men hvis de kunne køre der flytilstand, eller sluttet der. Första felet som kommer att vi så kommer ta uppskott på att allt mest det är filmläggarfällor Stök. Stök helt till Journalismen och tar framförsla hon är till Lisa Färja Söve utjäkten rädslan för dem och verkar filmlägg och han filmläggen är som listan hur myntar för Söve. Så jag vet inte, tid är klar, så går vi till Stök är klar, och jag hade till bara sett extra och njuta. Så jag hade till en stor hand till Filmläggarfällor Stök. Søvan sier at urske munkar av fyrstan tog funnet farger og bosettes der. Sånne kommer utkinganer og ivetøk og åtjaner. Og så gjerne ta hever alt okkar av boløykast her i Vikond og Møkond. Okkar atarsøva rumar nekvun staurhendingun opptjøkken tøyina som atlare har haft averskan av hvordan føreska atten hever mynda seg. Vi kunne teka staurhendingar som tar Sigmundur kristna i Færja. Plavan av Svarstadeia, tøyina vi øynahandle, kjøskaparøsluna og søtnahanspardeia. Brøydingen fra bøndasamfella til fiskevinnu og utnavarsamfella hever haft syna averskan. Her øysene peningande i velferd og kreppa tøyun hever rakt okkara samfella. Alt etter alt hever okkara forfedrar megna av flott føreska samfellet framåt.
kjemur attarlig fer, fjølbrøtni og donasemi vel okkur lyser. Att etter att vid boløkast her, førjar vårt land okkur hyser. Ja, filmlägga för hela i stök och så. Alltså jag har hållit det här. Det är jag nästan som är här i omkring gippar på stök. Men det är det att öll som sitter här till på bakvarse fälla. Och det är det största också om hur så mycket folk är och tid som inte filmlägg. Vi är från helt pickoböden till folk väl för bo i personsaldren. Vet du hur snacks det här är till personsaldren för spegla upp så då är det. Det är sikkert det är den norska personsaldren. Låt ta färre. Som sagt det är 400 utkande, 4 fälla och finna galejer i faktiskt blomma man säger. Det som händer nu till att det är så klart. Det är redan att ordna för. Jag hade nästan mer när man hör alltså huxar om att det skulle in och det gånger var så gott. Jag hade det simpelt så flott. Nästa fredag så kommer är att vi ska ta uppskott på eller ta bo på kväll att det är filmlägga för det Jose ur havn. Och tar jag framför några grejer från hemsens upphavet eller åker upphavet som då lustlar kikna så var det inte så blev till att vi det är det. Det kunde vara att det kunde en explosion av lite och rörsnom och skiftom och sansen är väldigt mätta i det. Och så för jag vita om det börjar vara klar. Jose. Jag vet om det är Jose här. Här böllar mig. Men Jose är klart. Så ger vi oss någon en stor hand. Einafer var det einafer var det åndsje og tom.
Nu skulle vi da en affær lekt atter i tøyina, med de arter av baron ta åtje det til. Men så hendte okkurst. Ta byrja jeg vi einare evarska lutlare kikne, som så blei til flere kikner, som blei til verur og djor, og som settene blei til flere imisk slø av djoron og til menneske. Alt gikk fyrir seg i vattnet av byrja vi, men onker fann seg vei opp av land, og så gjerne opp i luftena. De mekna at iverliva vi at doa at lia seg til brottar omstøver, og de som iverliva mekna at skapa nytt liv og at føra syna at vujere. Kom nu vi ljósunnen av fer og sutt og se alt dette hende.
Filmläggarfälla Josefsson och Erfjärd. Filmläggarfacknaren är så skivad som en kapping i mittlen till så följarna och en vinnare över posten vid det. Och till nu kriterier som skulle uppfyllas som domar så hittar efter. Här i mitten det Luisinga Önon vid filmläggaren och filmläggarframförslan själv. Och så det hos de brukar Jos och Jo. Och så det sammanspel eller helt mitten. Och det här punkten som domaren hittar efter. Och först spelar i så här häver så en ombåde domare och så det så 6 ärer utanför som inte är efter att nu profetar i. Så de samman välja så vinnare. Och han vill så kosten nu kväll. Nästa fälla är som kommer att visa terra på. Det är filmläggarfälla i Flå och Foklafyra. Och om det damer färast, om du hever färast, eller om du huxar där färast, så kanske du färast inte ha en inspiration här. Läsa framförselna. Så hvis du stilla kompassna och kommer Flå, vid Flå, kring alla knötter. Kanske så hittar du något som du känner. Kanske upplevde också nytt. Så skulle jag veta om Flå är klart. En tummen och någonstans. Ja. Så kunde du ge en stor hand till filmläggarfälla Flå. Aftenar mängder. Men för i unga barn tids löjve att färda öjnans öjnve. Han har bäst öjna aftena att fylja. Barur i lötter av skola. Och att arbeta eller färda i lärro trymer han inte. Och i döber hoa gånger han. Men vad är här? Och ett kompass ligger för fötterna sig. Hobunden är det som kompassen för att tankarna sig att röjka. Barur tegur te avgjer att han ska för att färdas till Lund och utom och 4-18. Norrur, Estor, Sor och Västor. För norran ligger kvirklata Grönland. För estan är Kina vid störstfyrna Mjordenon. Svojmande Frackland för Sunnan. Och så nu löjs Londone och i Afrika vid bergtäckande sövon. Att enda är störstfyrna USA för västan. Att färdas är att liva, säger en stor hövund och öjnafär. Vere välkommen vi av färbarar, här vid filmlöjtje, tonlöjtje och ljuse, lysa långt och mättande utan 4-18.
Projet arrêt, Paris.
We will make America great again. Velkommen hjem. Filmlägga för dig förlåt så jag tror hålla sig här. Som sagt så är det ett fyra som låter. De har varit tre svinning under vid det är en görelse. Så att orskan stadig är här uppe det hade ju helt otroligt. Vi du kom till sista filmlägga som ska framföra ikväll. Og ta filmlega fyrir vekk. Havna filmlega fyrir Laverhavn. Og de hava, ja, faktisk, ta jeg sa evne, så hugsa jeg, hvor er vi snitt? Hva gjør det? De har valgt at ha evne nødssymbol om han, hva det gjør det, hva er han? Så det er nok så spennende å kunne switcha svøven om han og kjøpe filmlega. Og havna filmlega fyrir Laverhavn. Så då nu ska fortälja så fatt vitt att jag har egna så don't worry. Och det är spännande så att du vet till det är något klokt nu. Inte än alltså. Okej, så är det där. Vi snackar white. Så ska det ske det så lätt att liksom för mig. Nu vet jag. Okej. Vi tar som åter, vi tar så om årstid, vi tar så om så är det när det är ju årstid. Så här var det förra årstider, men vad säger hästen vi var? Är det också med hånd uppe? Du vet, ska jag se det bara? Annars var det flåsligt. Men vad säger hästen vi var? Tjej, det är så kallt med något. Heimagjørst, örtlagost, först framläsning, det som man går rakt på. Nå, men vi ska veta om han har filmlägga för det klart, vi får en tom där, så Jeve, han har filmlägga för en stor hand till gången här. Nemlig at han sier okkom hver et hotten og videre i ui, og hin som sier okkom hver og videre etterkommere av. Okkar tjauar ikke han nødsia på til boar. Omframt at han bulaika i stimsastene kring landet og etterkommerne finnast i ødlun herashotten, visste han eisene og i hver at han skulle sette kos og han for ut i heim at vinna landet og følgjit at han måtte hørva i fyrir livet. Vi lät att du nödska på att levera pejlemerskje nu utsetta kos in i en heim av rörslun och tonleik. Djevil jag och loja.
där. Ja. Han har filmat kapella Samuel. Och nu rymde jag ordentligt för att det är inte det just. Det så är sån här nu få domare. 15 minuter att jag gör vinnaren. Jag har suttit för det. Det för synnerna och nu blir det så att jag skulle finna en del vinnare. Det här var inte en av de uppgåvorna. Och man kan inte säga annat än att gott man inte här ska passa, ska man inte ödla med lätta affärer. Vi får få en sangframförsel här och Mian domaren. Vi manglar på att bättre år votera. Snägar här att bättre första år ska kasta den där. Inte super. Så med att heter att lost så kan det lycka entertaga för eller säger skulle vara uppfostran. Nu får jag det. Smidig, ha? Det är så här som jag nämnde i Anna så är det 4 ökje som domaren hittat. Och så 4 ökje går jag nämna det köpta att det kan vara lysig av ögonen i filmlägare och framförsta. Jo, sammanspel och heldarment. Och så domaren som är färdig ut tar som vi säger 4 att säga en för kvarjon filmlägare i sär. Och så är det 6 att säga tjej. Men det här och det här tjej är cirkeln innanför först ökje eller imisk ökje ett nu tonlike, list, sjånlike, jo. Och att ser ökjen här kommer vi tarra det som huxan om hur en framförelse ska vara. Så vi sitter här att det blir just klart. Jag vet inte, det sitter något sånt. Jag låter bara resa till gång och i filmen kan han sträcka sig inte ut. Om du gärna göra det nu. Men gör det bara. En stil som alla är mega funnligt. Så låter jag lägga här. Här är något som jag inte filmar så inte. Och något som aktar i väl i skolan. Och så är det hinna. Hinna som alls vill göra som är sagt. Så jag räknar att det kommer att vara händer på hötte och nyrannestad hattnar och klappa Simon och herrarna och säga gott lär att du sa stittler alla synnerna. Och längst när jag säger att till hon är som taggar det härifrån. Det är som sagt 16 till 4 filmläggarfagnar och man kan se att här att det är nog fler folk som är vi. Du är inte ska rymma. Men här du först fotrun. Det är inte säkert viktigt att du känner några så viktigt om bananer och bär för smötena. Jag kunde fortälja det för hinnom. Nej. Det är så här att det som för framför det. Det är Signal Juros och Philips Zachariasen. Det är så tjockt att vi har kommit här. Och Galva. Så vi kan ska få... Ja, det gör så att det först är. Så det är för att spela för oss igen. Så jag tänker att klart så för er bara att 10. Så kan jag gjort fri här lite. Ja, är det klart? Ja, så ett samman tar väl både Signal Juros och Philips Zachariasen.
Trine. Vi kommer nu. Det första är Cherry Wine, John Hosier.
spela massa mer. Det Nora Jones, som heter Humble Me. Went out on a limb, gone too far, broke down at the side of the road. Stranded at the outskirts and the sun's creeping hard. Baby's in the backseat, still fast asleep, dreaming of better days. I don't wanna call you, but you're all I have to turn to. What do you say when it's all gone away? Baby, I didn't mean to hurt you. Truth spoken whispers will tear you apart. No matter how hard you resisted, it never rains when you want it to. You humble me, Lord. You humble me, Lord. I'm on my knees, empty. You humble me, Lord. You humble me, Lord. So please, please, please forgive me. You humble me. Baby Teresa, she's got your eyes. I see you all the time. When she asks about her daddy, I never know what to say. Heard you kicked the bottle and you helped build a church. You carry an honest wage. Is it true you have somebody keeping you company? What do you say when it's all gone away? Baby, I didn't mean to hurt you. Truth spoken whispers will tear you apart. No matter how hard you resisted, it never ends when you want it to. You humble me, Lord. You humble me, Lord.
3 socialene. Det er først november. Ja, det er tøyen fra Abe. Du er som et landslag som ikke temmes. Du er som et heimor og ikke nemmes. Som et fjellet vi som afton. Som et vever lærer allom afton. Tvion erstu stormor og blika blått. Tvion erstu fjøra og flå. Tvion erstu falla øyemars. Tvion erstu skugge og brennende sol. Du er som et landslag som ikke temmes. Du er som et heimor og ikke nemmes. Som et fjellet vi som afton. Som et vever lærer allom afton. Takk for hjelpen. Tusen takk for ditt Sigrid og Philip. Vi kan verkligen sammen og spela. Tror det var. Så det var håndas rätt. Så det Så det till många damer nu vill en lyttning. I den stora spårningen. Jag har inte där det kommer att röjas. Jag ser runt. Tumchat. Finna en vinnare. Ja. Vad ska du på? Är det några från Stöcke? Nej. Och från Josno. Det flyr. Och från Flå. Alltså fullfringar är inte så loud. Man var kompensera för lukten eller så. Jag luktar inte vad du säger. Så är det han har filmat på den här. Jag ser att det är, alltså Josse, ja. Det är inte som härnast. Det är där som är skottat lite. Förut var det uppe härnast. Är det Josse? Anyways. Jag ser det är som filmläggarfaktorn är över har läkaren nu 3 man upp till intenst en av veckor 2 veckor och det har rekryterat folk och det har finns ju jag hade det som vi har sett hästspelarna som kanske inte som man inte huxar om vanliga filmer inte det hur snäck man får faktiskt är vi är näck fler så redan det går så jag man har hånd för som jag ska hoppa och lägga gå igen. Jag håller just det. Hej då.
Så att neckar utvecklarna är rävliga. Mansdominerade är som du dömes också man pratar. Curling. Tennis. Jag vet inte. Såna och så är det här som kvinnor är faktiskt vinna till landslinjen och fotboll och handboll och flåboll och onkel vinkar nu här. Till klar. Tack och lov också till och så nu för damerna att fortälja hur har vi vunnit Filmläggarfakten till Sejan. Så håller det tyst kommer att ta så här. Yes. Vad skönt. Vi ska lycka på att domsmännerna utan pappen. Jag får jag läsa upp. Jag ska väckna domsmännerna tacka öllum felagum för störst arbete. Bäge och handanpallen. Vi är som flotte framförslån här vid seg felagum lust evne fra imenskun sjålarhåttnum og en sera kreativa hot. Domsnämnden har tidsi støye i løsing av evnenum vi filmleikje, framførslo, ljós og jól, samanspel og heldarmynd. Er det ordentlig spent? Vinnaren i år hever vist størst dyrve og hoflå vi einare stakare tulltjekk av evnenum at vi jove, ljose og rørsle vær søvan djøknenført og vel frambåren. Vi så eisne atla breddene i felene. Vinnaren i år Filmläggarfélagið Josef! We
Fimleggafagnen 2016, Fimleggafagnen i Åse, Gjerna Hånd. Så jag vill gärna tacka till öppna för att ni kommer, att ni uppkar och vänjar och Fimleggafagnen. Det är fantastiskt sucha att Fimleggen lever så väl som man gör det. Jag vill tacka Norran Tusen för att jag trodde på samstär, goda skärmar. Och tycker att det som är gående. Jag har att idag nått dessa lötna och förvarje ganska om 2 år så är de praktiken av galvnum istället för det. Eller så har vi tar emot. Så tusen tack för er och jag har kommit med våra.